1171 i matte 3b, 3bc vux och 1149 för matte 3c. Förenkla så långt som möjligt. Oj, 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 oj. Ska vi titta. Oj, det blev svårt igen. Så. Ruten ur 3. Multiplicera med ruten ur 3. Multiplicera med ruten ur 3. Dividera med ruten ur 3. Addera med ruten ur 3. Addera med ruten ur 3. Så har vi ruten ur 9. Multiplicera med ruten ur 3. Kanske kan jag förenkla på det sättet. Och det finns 3 stycken 3. Ruten ur 3, så det måste vara 3 stycken ruten ur 3. Då har vi ruten ur 9 är 3. Ruten ur 3 och sen 3 ruten ur 3. När täljaren och nämnaren är lika, då är det 1. Ska vi titta på b. Ser b. X. Ruten ur x. Addera med x. Ruten ur x. Dividera med ruten ur x. Multiplicera med ruten ur x. Det finns 2 stycken sådana. Så vi har 2 stycken x. Ruten ur x. Dividera med ruten ur av x upphöjt till 2. Därför x upphöjt x gånger x. X upphöjt till 2. Så de tar varandra. Så har vi 2x ruten ur x dividerat med x. Så ser ni att den här och den där är 1. Då så. Nu kan vi förenkla. Det blir 2 ruten ur x.